Vilket väder, hörni. Det är helt otroligt väder idag. Det är lördag och man kan väl säga som så här. Fick vi snö? Ja, det fick vi. Jäkligt mycket. Och vi har fått minusgrader också. Så nu är prognosen så här att vi kommer att få spår i nästa vecka här nu. Om inte vädret blir för dåligt, som sagt. Men titta här, får ni se. Ja, nu kanske ni undrar hur många snökanoner vi har. Den här lilla motherfucken är nummer ett. Det här är nummer två. Den här lilla rackan är nummer tre. Här har vi nummer fyra. Nummer fem. Så, och där nere så har vi nummer 6. Den är inte påslagen nu, men ja, som ni ser så står jag uppe på ett berg av snö här nu. Och ja, de här kanonerna är igång. Och vi kommer hålla igång, wow, nu jävlar, nu sjunker. Och vi kommer nog hålla igång de här kanonerna nu fram till och med söndag imorgon. Just nu så är prognosen att vi kommer ha spår i nästa vecka. Men vi vet också att det ska komma in regn och plusgrader, så vi får helt enkelt se vad vädret ger oss. Nu var det ju så att kylan som var tänkt lite tidigare, den blir ju framskjuten. Så vi får bara hoppas på att den här värmen som kommer in nu, att den också blir lite framskjuten, så kylan håller i sig några dagar till. Då kan det bli riktigt bra här. Vi hoppas väl kunna få till ett spår på kanske runt 500 meter någonting kanske. Men vi får se helt enkelt, det beror på kylan. Så nu håller vi tummarna för kylan och... Så kan vi nog få till ett spår här. Länge sedan man uppskattar kylan så här mycket faktiskt, men det här ser magiskt ut alltså. Det är fortfarande så här, det är inte så långt kvar till Vasaloppet nu och jag kan säga att 9 mil känns fortfarande otroligt långt. Trots att det är bara, ja, vad kan det vara? 6 veckor bort ungefär. Ja, så det behövs verkligen, man kan åka lite skidor. Men vi får helt enkelt se. Bara vädret blir, håller i sig, fortfarande kallt så kommer det nog bli bra. Positiva nyheter med snö i alla fall. God morgon på er. Nu är det tisdag morgon, eller ja, morgon och morgon, klockan är 10, men ungefär så. Jag har tagit med mig mina skidor här nu, för nu är det så här, hörni, att vi har inte skapat några spår ännu. Vi har mycket snö, rekordmycket till och med. Det här är riktigt bra, ni ser lite bakom mig att vi har ganska mycket snö. Så det kommer att klara sig fint vad det verkar här. Vi har dock ett litet problem med att vi har plusgrader. Och det ska bli regn här nu, tisdag, onsdag. Och det är ju sällan bra för våran snö, men det ser ut som det kommer att klara sig ändå. Så prognosen just nu är att vi kommer att ha spår på fredag. Det känns ju ändå riktigt bra tycker jag.
Så vi kommer kunna ha en hel del träning här hemma. Jag funderar lite på vilket tempo man ska hålla på Vasaloppet. Det blir inte riktigt så, de kommer inte släppa ha en normal Vasaloppstart med tanke på corona och så vidare. Så det kommer ju förmodligen vara lite enklare att köra framåt. Typ första backen och så blir det inte lika mycket kö och sådär. Och man är inte så många åkare förmodligen. Så jag tänkte idag här nu att jag ska försöka lista ut vilket tempo jag ska hålla. Och jag ska försöka överföra det till stakmaskinen. Så jag tänkte vi ska titta lite på tider. Och vilken hastighet man ska hålla om man ska åka liksom 4, 5, 6, 7, 8, 9 timmar. Och känna efter lite vad som är rimligt kanske. Ja, nu ska jag bara packa in mina grejer så kikar vi lite närmare på det. Det ser bra ut nu. Okej då hörni, då så. Då ska vi testa lite tempo här idag nu då. Eller det första som sagt vi ska testa. Normalt sett när man börjar räkna ut hur snabbt jag behöver köra på 90 km. Så är det enkelt att dra slutsatsen bara att om jag står i skijärgen och ska köra 90 km och jag behöver en viss tid så är det ganska snabbt, går det snabbt att räkna ut vilken hastighet jag behöver hålla och så vidare. Så om jag ska köra på 4 timmar så behöver jag hålla en hastighet på, eller genomsnittshastighet på 22,5 km per timme. Och det motsvarar i skijärgen ungefär 1,20 per 500 meter. Sen kan man ju fortsätta här då 5 timmar, då är det 18 km i timmen. Det motsvarar ju 1,40 per 500 meter. Jag tänkte vi ska testa de här hastigheterna så får ni se hur det ser ut. Så vi börjar längst ner. Om jag ska ta mig runt på sträckan 90 km på 10 timmar. Då motsvarar det 9 km i timmen och ett tempo på 3,20. 3,20, det ser ut så här. Ja, det är svårt att hålla 3,20 här för det blir väldigt, väldigt långsamt på skijärgen, men här någonstans är 3,20. Som ni ser, ganska långsamt alltså. Nu då, vi provar nästa hastighet som är på 9 timmar. Då ska jag alltså hålla 10 km i timmen och då motsvarar det 3 minuter per 500. Så det testar vi nu. Så här har vi 3 minuter ungefär. Fortfarande känns väldigt långsamt det här. Okej, nästa är alltså 8 på, om jag ska ta mig runt på 8 timmar. Då motsvarar det en hastighet på 11,25 km per timme. Och jag behöver ta mig ner till 2,40 tempo ungefär per 500. Okej, här har vi 2,40 tempo alltså. Känns fortfarande väldigt lätt. Om vi ska ner på 7 timmar då på samma sträcka. Då är det alltså 12,86 km per timme. Vilket motsvarar 2,20 per 500 istället nu då. Ja, vi tittar hur det ser ut också. Så då, här har vi 2,20 tempo ungefär. Om vi ska ner på 6 timmar, då behöver jag hålla ungefär, eller jag behöver hålla en hastighet på 15 km per timme. Och 2 minuter per 500 i skijärgen då. Vi testar hur det ser ut. Så här har vi 2 minuters tempo nu. Och nu känner man att det är stor skillnad nu. Ja. Nu börjar pulsen komma upp också. Så nu börjar vi känna på att det blir lite jobbigare. Så här runt 2 minuter är ju vad jag har upplevt. I alla fall på en längre passen att det är tuffare att hålla i en längre distans. Så det hade tagit mig på 6 timmar ungefär runt 90 km då. Om jag hade kört på 2 minuter. Vi ska prova nästa. Om jag skulle behöva eller vilja komma ner på 5 timmar då. 18 km i timmen motsvarar 1,40 tempo. Och det här kan jag säga, det här är snabbt. 1,40 tempo alltså. Ser ut så här. Ja, som ni såg så det tempot är ju i princip omöjligt att hålla i 5 timmar skulle jag säga. Det går säkert, det finns några som kan göra det. Jag kan inte göra det. Jag känner nu pulsen upp rejält högt. Så det hade varit ett 5 timmars tempo, 18 km i timmen, 1,40 per 500. Och förra året tror jag så var, jag tror vinnartiden ungefär runt 4,5 timmar ungefär. Det innebär att någonstans mellan 4 och 5 timmar här och så runt 1,30 ungefär i tempo. Och det kan jag säga är svårt att komma ner till. Men jag ska prova. 4 timmar skulle vara 22,5 km i timmen motsvarande 1,20 ungefär.
är nere på 1,26, 1,25 som lägst. Det här kan jag säga är riktigt tufft. Ja, pulsen, jag höll bara några sekunder här och det var riktigt jobbigt. Och som ni ser också, tekniken blir ju ledande här med. Men nu då, till det intressanta. Det här är den enkla ekvationen. Så här hade det ju varit, om vi tänker ganska enkelspårigt, att så här hade det varit lätt att räkna ut då, att om jag vill köra någonstans mellan, ja men på 6 timmar, så hade jag behövt hålla det här 2 minuters tempot. Men det är lite olika saker som spelar in här också, lite faktorer som inte finns med i skijägen. När vi åker på snö så är det ju faktiskt så att vi har olika typer av före, olika typer av väderlekar. Vi har uppför, vi har nedför. Och på skijägen så får vi egentligen ingen paus, utan vi jobbar ju på kontinuerligt hela tiden och stakar och stakar och stakar och stakar. Medan under Vasaloppet så kommer vi ha perioder där vi kommer få staka mycket, men perioder också där vi kanske kan vila en liten stund. Och jag tror just den här vilan är till min fördel, för jag känner att jag återhämtar mig ganska snabbt så fort jag får vila. Men att hålla i länge är till min nackdel, för att jag har inte tränat så mycket på de här långdistansloppen. Då behöver vi tänka lite mer, eller lite annorlunda, för att man ska kunna räkna ut ungefär vilket tempo jag kan hålla på skijägen för att motsvara det jag ska hålla i skidspåret då, eller på stakningen så att säga då. Så vi ska titta på en sak till. Okej, så där hörni, nu har jag målat om lite på whiteboardtavlan här för att det ska bli lite tydligare och se hur jag tänker här lite. Och jag pratade med Oliver från när vi gjorde våra senaste laktattest, och då är det som så här, det som vi sa från laktattest, när det var resultatet visade för dem i alla fall, var att någonstans jag kan hålla ett tempo runt 140 watt i stakmaskinen utan problem. Då ackumuleras liksom inget laktat, utan jag kan fortsätta att jobba på så ganska länge. Det motsvarar ungefär en 125-130 i puls ungefär för mig. Det anses på borgskalan så var det runt 13 skulle jag tro. Och det anses vara ganska ansträngande. Så precis som Oliver sa, så är det viktigt också att när vi går efter puls och wattantal, så är det också viktigt att med den egna upplevelsen, för vi har ju olika dagsform och så vidare, för vad man klarar av. Vi vet också att runt 240 watt på stakmaskinen, där åker min andra tröskel kan man säga för laktatet. Så här sticker det iväg. Och här kan inte jag jobba speciellt länge, för att mitt laktat kommer att ta över. Jag kommer inte bli så pass trött så att jag orkar inte jobba här. Så jag kommer inte kunna komma upp kring de här hastigheterna. Dock vet jag att jag troligtvis kan ligga strax över 140 watt, men jag måste garanterat vara under 240 watt då. Och jag kan inte komma över 160 i puls, för att då kommer det också sticka iväg. Så det är två indikatorer, och jag får ju som sagt också jämföra lite med borgskalan, att det får inte bli för tufft för mig alltså. Så jag tänkte vi skulle testa lite nu vilken watt och vilket tempo och vilken puls som jag orkar hålla här nu. Så vi ska testa oss fram lite granna och se vad det motsvarar då, de här kilometertiderna som vi hade nu, eller tiderna vi hade per 500 på stakmaskinen då. Så vi testar det här lite nu. Vi börjar med 140 watt och ser vad pulsen hamnar på helt enkelt. Okej, det ska också sägas här nu att jag har skijägen inställd på motstånd 5. Så det är den jag utgår ifrån nu när jag gör detta. Så vi testar och ser vad vi gör. Vi lägger oss på 140 watt, och så för att hitta då om pulsen har balanserat sig, så kör vi 3 minuter, så ser vi om pulsen kan balansera sig kring 140 watt där. Och det stämde ju ganska exakt här, även precis från precis samma som på laktattestet. Nu har jag precis kört 3 minuter, och som ni märker, min puls är lite påverkad men inte speciellt mycket. Och det känns fortfarande ganska lätt här alltså. 140 watt, landade på 125 i puls, och jag skulle säga ja, 12-13 kanske på borgskalan någonstans där. Lite ansträngande, men inte avsevärt, utan det skulle man kunna jobba på ganska länge. Jag tänker vi ska prova nu då, om jag höjer ett steg och ser hur jag upplever det då. Bara om vi går upp på 160 watt istället då, ökar på det och så ser vad det blir för pulsskillnad där. Om jag kommer upp för högt i puls, eller får vi se vad som händer helt enkelt. Så vi börjar med 160 watt då. Så där då. Var vi uppe på 135 i puls istället. Så ja, någonstans mitt emellan här. 160 watt alltså. Fortfarande under den här nivån, men här blir det lite jobbigare. Min egen upplevelse är att
Ja, nu är vi uppe på 13-14, kanske på borgskala någonting. Pulsen sticker ju inte iväg. Jag kan hålla högre, ett högre watttal, men nu får jag också tänka så här att att orka hålla i detta i under 9 mil också. Då är det nog troliga, om jag jämför med mig med de som kör Vasaloppet kanske varje år eller sådär. De är väldigt vältränade för långdistanslopp. Att vara vältränad är ju alltid relativt ute efter vad man ska göra för någonting. Så man, jag kanske kan anses, om man jämfört med gemene man, som en vältränad person. Men om du jämför med kanske specifikt för Vasaloppet, så har jag en del att hämta. Med tanke på att långlopp och långdistans har inte riktigt varit min gren, så att säga. Men det troliga är här att någonstans här 140-160 watt skulle jag säga är rimligt för att jag skulle orka hålla i stakmaskinen i under 90 km. Och nu då är det intressanta, om vi vänder om det här nu då till att se var någonstans i hastighet jag ska ligga för att motsvara detta då, så att det inte sticker iväg med laktatet och att jag pallar och köra hela vägen då. Så 140 watt motsvarar 2,15 per 500 meter, och kör man 160 watt då är det 2,10. Och det här stämmer ungefär med min upplevelse, för när jag har kört de här långa passerna, när jag har kört 21 000 meter och så här, du har legat runt 2,08, 2,10, 2,12, alltså någonstans där. Så jag vet att det är ungefär vad jag klarar av. Vad kan vi då lära oss av det här, hörni? Och när vi mätte förut så var, jag tror 6 timmar var väl 2 minuter per 500 i SkiAg, och 7 timmar var ju 2,20. Så någonstans mellan 2 och 2,20 vet vi att där någonstans kommer jag att hamna. Och det skulle ju motsvara en tid runt 67 timmar på Vasaloppet då. Men det vi inte tar i beräkningen här är ju väder och vind före. Vi tar inte i beräkningen till att jag kommer få vila och återhämta mig på sträckor, eller att jag kommer ha väldigt många uppförsbackar. Så skulle jag köra då träning, så kan det ju vara väldigt bra att variera motståndet. Så att motståndet går upp emellanåt, och så får man köra kanske lite kortare tag så här för att motsvara eller simulera en backe då. Och sen kan det ju vara bra att komma ner ibland som när man kommer ut på slätten och får bara liksom staka lätt och att det känns mycket enklare. Problemet då i SkiAg är ju också återigen att jag jobbar ju hela tiden för att få stakmaskinen i rörelse. Det gör jag ju inte om jag står på skidor. Står jag på skidor, då är det ju som så att då är det ju faktiskt så att jag har partier där jag bara helt enkelt kan vila och återhämta musklerna och allt sånt där. Så det blir ju inte riktigt samma sak. Så därför så blir ju passen i en SkiAg-maskin betydligt tuffare kanske än att åka långt på skidor där jag får perioder med lite vila. Så vad är kontentan av allt det här arbetet då, och hela den här sekvensen som vi gjorde precis? Ja, det är egentligen helt onödigt att räkna på, kan man säga. Man kan se SkiAg-maskinen som ett redskap för att träna kapacitet, men att vill du bli riktigt, riktigt bra på Vasaloppet så är det skidor som gäller. Så därför tycker jag att det är så viktigt att vi får spår här nu till veckan och till helgen framförallt då här nere i Halmstad också, så att jag får chansen att träna på skidor. För det är ju det som trots allt jag ska försöka hålla i här nu. Jag tror det handlar mycket om också erfarenhet och känsla. Jag tror att ju mer du lär känna dig själv på din, och din kapacitet, ju mer du är ute och kör, ju fler timmar du har på skidor och desto mer erfarenhet du har av att testa olika saker, desto bättre kommer du bli att lära känna dig på även de här olika typerna av distanser och vilket tempo du orkar hålla och så vidare. Men som sagt, att få mycket erfarenhet på skidor känns som högst relevant eftersom jag ska åka länge. Och är det så nu att vi får i ordning de här spåren här nu, så kommer jag försöka spendera ganska mycket tid där jag kör på lite lägre hastighet, alltså ett tempo som motsvarar det jag vill hålla i Vasaloppet ungefär. Och sen bara försöka helt enkelt få in mil under skidorna, om vi kallar det så. Köra länge, försöka lära mig att okej, det här tempot orkar jag hålla nu i 2 timmar. Eller det här orkar jag hålla i 3 timmar eller så vidare. Och försöka få in några timmar under skidorna helt enkelt. Så ja, vi kan väl säga att hela egentligen det här segmentet är egentligen helt onödigt. Men det var kul att göra i alla fall. Så träna upp er kapacitet i SkiAgen, och men framförallt kom ut och köp på skidor. Du, jag lånar dig lite nu för jag ville fråga snabbt. Jag nämnde precis att vi kan träna upp vår kapacitet ganska bra i SkiAgen. Mm. Men det blir inte speciellt likt att åka längdskidor egentligen. Men om jag frågar dig, du som är van Vasaloppsåkare och frekvent nyttjare utav SkiAgen. Mm. Hur skulle du säga att du använder de här redskapen kontra åka längdskidor liksom? Alltså det är som du säger, det är ett bra sätt att träna upp hjärt- och lungkapacitet. Mm. Du
Det går ju rätt fort. Det som är bra med skijägg är att det är ganska lätt att trycka upp pulsen. Kanske lättare än på skidor när man är ute på snö. Mm. Jag drar ju inga distanspass på skijäggen, så roligt är det inte. Det kanske är mer en motivationsfråga än nyttan av det. Det är klart att det är nyttigt att stå och dra länge här också, men, mm. men det gör jag helst på andra sätt. Mm. Framförallt så skulle jag väl säga att det blir ganska intensiva intervallpass i olika former, upp till 8 minuter. Mm. Ska jag säga, det är det som jag kör längst. Någon gång då och då kan man ju köra 5000-ar, det blir väl inte riktigt 20 minuter, men det blir uppåt den någonstans. Träna explosiviteten och stakfrekvensen. Mm. Sen tycker jag att det är ett rätt bra sätt kanske att köra vissa teknikövningar. Mm. Så att man får med sig bålen bra, för det blir så otroligt kontrollerat. Man står ju still på den. Och kanske antingen har någon som filmar då, eller att man står och tittar sin spegel samtidigt som man kör, och ser att man får med sig över kroppen och att armrörelsen ser bra ut. Det är ett gäng veckor kvar här till Vasaloppet går av stapeln. Ja. Och mer info kommer ju som sagt, men det är några veckor kvar där. Vad tänker vi, att vad tror vi är det viktigaste för mig att fokusera på nu sista svängen inför Vasaloppet? Du måste åka skidor. Och ja. Det är av olika skäl. Dels behöver du köra lite längre pass. Mm. Det blir ju inga sidningslopp vad det verkar, så att den försvinner. Så att vi ska nog försöka få in något pass där du kör kanske 3-4 mil med hård belastning. För det händer saker med kroppen efter ett par timmar när man har kört hårt och tufft, och det är bra att få den vanan. Mm. Men framförallt så ska du åka mycket, så du får bra timing i stakrörelsen. För att vi har väl liksom nästan bestämt någonstans att det blir till att staka det mesta av Vasaloppet för din del. Ja, förmodligen. Vi ska väl testa lite andra tekniker också. Men vi ska prova diagonala, för du kommer behöva hjälp utav det när du ska upp för backarna och sådär. Ja, det känner jag. Men framförallt så ska du lägga massor med tid på snö. Mm. Det är din sammanlagda åksträcka på snö i hela livet, det är väl typ 3-4 mil eller? Ja, ungefär så. Det vore ju bra om du passerat Vasalopp totalt sett innan du ställde dig på start. Ja, det hade ju varit riktigt bra. Men framförallt så ska vi köra mycket och länge. Och sen får vi försöka att titta på tekniken, hur den ser ut såklart i skidspåren också. Ja, det märkte jag ju definitivt när jag åkte med Kenneth. Alltså jäklar, jag kunde hänga på honom kanske ett par varv. Men sen har jag svårt att hänga med alltså. Ja, och det känns ju skönt att det är så, kan jag ju tycka. Men det blir framförallt det blir en hel del pass och kontinuiteten då. Du kan ju dra en snabb 5000 på skijäggen, vilket är ett bra test, och det vet vi att du har. Och när vi körde de här tuffa rullskidpassen här tidigare innan jul, 2 gånger drygt 2 mil, så åkte du ju anmärkningsvärt bra, kan man ju tycka. Och den så att kapaciteten är nog helt okej, men det här är fortfarande förhållandevis korta pass. Och där tror jag att får vi åka på snö och känna hur det känns, för det blir ju en annan sak. Det kände du när du körde med stavisättning och så vidare på snö. Nu var det ny snö och löst där ni åkte, men det kan det ju vara på Vasaloppet också, så det är ingen konstigt. Men att få in en bra timing i rörelsen och en bra känsla, hur det känns. Och vi ska inte bara ligga och åka lugnt, utan det kommer bli mer explosiva pass också. Ja, alltså det här vädret, hörni. Det här är ju inte roligt. Vi har producerat väldigt, väldigt mycket snö. Men nu ser man ju gröna ytor igen här lite faktiskt. Titta här får ni se. Ja, vi har ju en hel del snö, så prognosen är så här i alla fall. Att vi kommer att ha spår vad det verkar på fredag. Och nu blir det väldigt blött här på linsen också, vänta lite. Bara det här kan sluta regna nu, det hade ju varit väldigt bra. Så kommer ju spåren bli riktigt fina, tror jag. Och det väntas även minusgrader nu till helgen, så vi får helt enkelt hoppas på det. Vi närmar oss Vasaloppet med stormsteg.
Nu ska vi bara invänta. Jag tror att idag eller imorgon så kommer det säkert lite mer info om allt vad som gällande Vasaloppet, Vasaåket och så vidare. När vi har fått allt det på plats så ska vi bestämma vilken dag vi åker och hur upplägget kommer se ut för den veckan där. Det var egentligen allt för den här veckan, så tack så jättemycket för att ni tittar. Och glöm inte nu att gilla den här videon, prenumerera på kanalen, så hoppas jag att vi ses igen nästa vecka. Ha det gott så länge, det säger vi. Hej! I can be diamonds on earth, and I'm gonna take a trail of the world. I can be